vet hur knappt det är stark nog att lyfta tunnorna. Jag ska bita om hur stark jag är. Superkul! Du, Romeos robot har berättat för alla att du inte är särskilt snabb. Och gissa om den nyheten sprids snabbt. Har robot sagt det? Då kommer jag bli väldigt fort. Här, de hjälper dig att flyga. Va? Wow! Dags att låta värdjungarna göra hela jobbet åt oss. Nej, men titta! Jag är så stark att jag till och med kan lyfta dig i plåtburk! Wow! Vad håller du på med? Jag ska ju fånga dig! Robo! Hjälp mig! Ja, jag kommer, mästare. Skulle inte tro det! Inte efter att ha kallat mig långsam! Bam, error, error, error! Robot behöver en omstart! Nu ska jag ta de där krafterna. Okej, bara en varjunge kvar. Ledsen Kevin, men jag tror inte att flygning är en så bra grej för dig. Nej, det där gjorde ont ju. Nej! Välkomna tillbaka, krafter! Ja! Tjo, vi är tillbaka! Och jag kommer också tillbaka! Vänta ni bara, pyjamasfacken! Du hade rätt, Uglis. Det finns fler sätt än ett att vara hjälte på. Pyjamasjättarna ropar hurra! För mitt i natten så räddar vi dem! Du tittar på Disney Junior på YouTube.